Ja, men jag blir varje år... Du har inte mycket böj alltså. Lite. Du har lite böj. Mycket. Du har lite böj och väldigt styr skaft. Precis. Och lång klubba. Och lång. Och i år har du börjat spela oval också. Precis. Testa lite nytt. Men, ja. Tankar kring det? Ovant till en början. Men jag börjar tycka att det är skönare och skönare. Du, nu ser jag en annan grej. Du har din lindat grepplinan upp och ner. Det är lite kul för jag kan ju bara linda med höger handen. Så det är därför. Ja, så jag vänder på den bara. Så du har alltid lindan upp och ner? Det är din grej. Ja, det blir så. Å andra sidan, du ser den ju väldigt fint. Jag ser den ju fint, ja. Mm. Precis. Det är det som är det viktiga. Ja. Du kan ju det här. Ja. Tejpbiten, 5 skott. Yes. Och så gäller det att skjuta hårdare än 178 som är stående rekord. Mm. Lycka till. Tack. Nej, men tyst. Jag måste ha det riktigt. Det kommer. Jag tar ett. Vad sa vi? Vad sköt du förra året? Jag kommer inte ihåg. Jag förträngt det, tror jag. Vänta, jag ska kolla. Du hade ju ett jäkla skött förra året. 173 smällde du dit där ute. Men jag kommer ihåg att du var lite trögstartad då med. Ja, men det kommer ju. Jag ökar för varje. Ja. 3 kvar. Kom igen nu, Viktor. Kör nu. Ja. Börjar. Ja, nu är det ju snart där. Ja, men det är bra. Lite lösare än förra året. 1 kilometer i timmen. Jag hade haft 2 skott till på mig då. Ja, precis vad jag gick och tänkte på. Att du skulle ju haft en något längre uppvärmning. Ja, precis. Ja, så får det vara. Men det får du ta nästa år. Precis. Ja, 172. Jag tror det. Det är stabilt. Fint. Lycka till och tack. Tack.